Hej och välkomna till Bibelskolan. Vi håller på med Jakobsbrevet. Vi ska avsluta Jakobsbrevet idag. Vi kommer fram till 5:e kapitlet. Och någonting som alltid är viktigt när vi studerar Bibeln, det är ju att veta vad är det för kontext? Alltså, vad var det som gällde för de här? Va? Jakob då, han var ju alltså Jesu bror. Fick ta över ansvaret så småningom för församlingen i Jerusalem. Och den församlingen skingrades ju över hela romarriket i princip. I förskingringen då som det står här. Vi kan ju tänka oss in i hans roll. För det första, när Jesus verkade så enligt det som står då. Så till en början så trodde han inte på Jesus. Han trodde inte på Jesus. Han trodde inte att han var Guds son. Va? Men så småningom så har han ju ändå kommit till insikt och får då det här ansvaret för en församling. Och när du då plötsligt får ansvaret för en församling, du har ingen aning kanske om, jag menar, hur du bäst ska styra en församling och vad är det som pågår runt omkring och vad är det för råd som jag ska ge. Jag menar, vi ser ju liksom dessa villolärare som spred sig redan gnosticismen under första århundradet som påverkades en tredjedel, säger man, av kristenheten. Alltså de trodde inte att Jesus hade kommit fysiskt utan bara andligen. Och det är ju det som kallas för antikrists ande. Ingenting annat. Bibeln är väldigt tydlig med att det är det som är antikrists ande. Och idag vet ju alla att Jesus var här fysiskt. Så därför kan ur dess perspektivet antikrists ande inte existera egentligen. Om vi ska liksom dra det vidare. Men de levde ju också. Den här perioden, där Bibeln, Nya Testamentet är skriven, så gällde ju både gamla och nya förbundet. För de verkade parallellt. För gamla förbundet upphörde ju år 70. Och det här behöver absolut inte hålla med mig. Men ju mer jag läser, ju mer jag ber, ju mer jag studerar det här, så börjar jag inse att domens dag, den var kopplad till Jerusalems förstörelse. Upphävandet av det gamla förbundet. För att, jag ska inte gå in på de detaljerna, det kan jag göra en annan gång. Men det som är viktigt här är att om du läser det Jakob skriver med de ögonen så får du en helt annan förståelse. För de väntar alltså på den här ohyggliga saken som ska komma. För år 70 var det värsta som någonsin har hänt judarna. Ja, men förintelsen då? Jo, det var numerären. Kanske var fler som dog, men procentuellt var det betydligt fler judar som dog här. Och hela deras religion upphörde att existera. Den judendom vi ser idag är fjärran ifrån den judendomen som var på den tiden. Så det här var alltså den största, om man ska se ur judisk synpunkt, katastrofen då som kunde ske. Det här var det som skulle ske. Det här var det som de väntade på. Va? För nu säger han så här. Dom över de rika som utnyttjar andra. Och det här är som jag säger. Det är inför år 70. Och nu ni rika. Gråt och jämra er över er, de olyckor som ska komma över er. Rikedom för förmultnade. Era kläder har blivit förtärda av mal. Ert guld och silver har rostat bort. Och rosten därpå ska vara ett vittnesbörd mot er. Och ska som en eld förtära ert kött. Ni har samlat er skatter i de sista dagarna. Sista dagarna när det står i Nya Testamentet handlar alltså om tiden fram till år 70. Det är slutet på den tidsåldern. Och det här tidsålderbegreppet är ju någonting som vi tyvärr har tappat bort i när vi pratar om tiden. Men för judarna och de... Ja, inte bara judarna, utan alla var ju väldigt medvetna om det här med tidsålder på den tiden. Alltså, ordet tidsålder nämns ungefär 165 gånger i Nya Testamentet. Och det handlar alltså om de här 2150 år långa perioderna. Och de är ju kopplade då till stjärnbilderna, för att stjärnbilderna syns vid olika tidpunkter och det är det som skedde då. Nu är vi också inne i den sista tiden av den tidsåldern som började i samband med att Jesus föddes. Det man kallar alltså fiskarna eller
församlingens tidsålder. Och det vi är på väg in i nu är den heliga andes tidsålder. Och det är bra. Det är ju därför vi ser så mycket saker komma upp till ytan idag. För ondskan måste avslöjas innan vi går in fullt ut till den heliga andes tidsålder. Så det är det som vi sker idag. Så jag personligen har ett väldigt lugn inför framtiden. Jag är inte det minsta orolig. Utan jag vet att det här kommer att bli bra. För att det här är det som gäller för framtiden. Det här med den heliga andes tidsålder. Och vi märker, jag ser ju också mer och mer också bland kyrkorna. Man börjar faktiskt tala mer och mer om heliga ande. Vilket är jätteviktigt. Va? För det är han som ska leda oss in i hela sanningen. Nu ska vi bara se här. Jo, se den lön som ni genom bedrägeri har underhållit arbete. Nu vet jag ju inte vad som ligger bakom det han skriver. Men det han skriver här är ju då till de som har... Och han skriver sig egentligen till judar som är kristna men som har flyttat ut. De har liksom lämnat eller de var tvingade att lämna Jerusalem då, när den här förföljelsen satt igång då. Och det är alltså nu då en väldigt kort tid kvar, va? Så att han går till angrepp mot de här som samlar på sig massa. Och det är ju samma sak gäller för oss för idag också, att vi inte ska samla på sig massa för att vi ska... Alltså, att vara rik är inte det viktiga. Det är alltså den som har flest grejer när han dör är inte den som vinner. Utan den som har Jesus i sitt hjärta, det är den som vinner. Eller hur? Se den lön som ni genom bedrägerier och underhållit arbetarna som har bärgat era åkrar. Den ropar och skördemännens rop har nått Herren Sebaots öron. Ni har levt i lyx och njutning på jorden. Ni har gött era hjärtan som på en slaktdag. Ni har dömt och dödat den rättfärdige och han gjorde inget motstånd mot er. Alltså, så här, ni dödade Jesus och han gjorde inget motstånd. Var därför tåliga bröder ända fram till Herrens återkomst. Och det här alltså handlar om år 70, som jag ser det då. Se, jordbrukaren väntar efter jordens dyrbara skörd och väntar med tålamod på den tills dess han får tidigt och sent regn. Så också ni tåliga, styrk era hjärtan för Herrens återkomst är nära. Så han kommer återigen hela tiden tillbaka. Bara för er som nu då börjar fundera på, ja men Jesus sa ju att innan det här ska ske så innan lagen upphör ska ju liksom himmel och jord förgås. Ja, himmel och jord är en metafor för templet. För judarna, när man säger himmel och jord, det möttes i templet. Så det är liksom, när templet förgås, då förgås också det här med lagen och så vidare. Va? Och det är precis vad som händer där då. Klaga inte på varandra, bröder och systrar. För att ni inte ska bli fördömda. Se, domaren står för dörren. Nu kommer återigen det här domen fram då. Va? Mina bröder, ta profeterna som talar i Herrens namn till föredöme i lidande och tålamod. Se, vi prisar dem saliga som håller ut. Om Jobs tålamod har ni hört och Herrens slut har ni sett. För Herren är rik på barmhärtighet och medlidande. Alltså, för er som har läst Jobs bok så vet ni att han led ju väldigt. Men han vek aldrig av från Gud. Han stod alltid... Höll alltid på Gud, även om han blev av med allting, så var liksom ändå Gud liksom nummer ett i hans hjärta då. Men framförallt mina bröder, svär ingen ed, varken vid himlen eller vid jorden, inte heller någon annan ed, utan låt ett ja vara ja och ett nej vara nej, för att ni inte ska falla under domen. Ja, det här är väl också en väldigt, väldigt bra regel egentligen. Ja, se till att du inte ljuger. Säg, är det så är det så. Och det kanske är bättre istället för att köra med vita lögner att man är bara tyst. Är ni med? För liksom, se till att det du säger att du kan stå för det. Vi har ju pratat mycket om det här just med också att när vi berörde det här tidigare om att det som kommer ut ur munnen, tungans eld va. Och den enda som kan tämja tungan, ingen människa kan det, det är bara en helig ande. Eller hur? Sen kommer det lite praktiska råd.
Är det någon som lider bland er ska han be. Är någon glad ska han sjunga lovsånger. Är någon bland er sjuk ska han kalla till sig församlingens äldste och låta den be över honom och smörja honom med olja i Herrens namn. Och trons bön ska hela den sjuka och Herren ska resa upp honom. Om man har begått synder ska han få förlåtelse för det. Alltså, det här är ju någonting som jag tycker vi är dåliga på att praktisera idag. Till viss mån gör det, men vi skulle, framförallt vi som sitter i församlingsledningen, vi skulle definitivt be mycket mer för sjuka vad vi gör. Det är lite kul ibland när man ser liksom nyfrälsta som när de läser och så liksom, ja men det, de äldsta ska vi be. De letar reda på några gamla människor och lät dem be för dem och de blev friska. Ja, det är liksom, ja, lite kul tycker jag. Bekänn era överträdelser för varandra och be för varandra så blir ni helade. Ganska bra grej va? Alltså att vi har en transparens mot varandra som faktiskt underlättar vårt helande. En rättfärdig mans ivriga bön eller innerliga är ett bättre ord. Förmår uträtta mycket. Och det gäller givetvis också kvinnor. Elia var en människa som vi. När han i bön bad att det inte skulle regna så regnade det inte på jorden under 3 år och 6 månader. Sedan bad han igen och himlen gav regn och jorden bar sin gröda. Det här är ju också någonting som jag har varit med också vid några tillfällen just om när vi haft sådana här kampanjer i både i Nepal och i Kenya vet jag, Zambia också. Så har det regnat och så har vi bett och då har det varit som ett hål över platsen där vi har haft kampanjen. För ett regn, för det har ju varit utomhuskampanj, ett regn stoppar ju allting va. Jag kommer ihåg i Nepal, där bussade vi in folk från byarna runt omkring till själva staden då, på det stället vi var. Men då regnade så mycket runt omkring så det var inte så många som kom med bussarna. Men på själva platsen där vi var, där var det jättefint väder. så det här är någonting som, ja, det är liksom, alltså man blir, när man ber det här och så man ser det här hålet i himlen, så ja, man blir verkligen, ja, ger Gud ära för det va. Bröder, om någon bland er kommer bort från sanningen och någon omvänder honom, så ska han veta att den som omvänder en syndare från hans villoväg och frälser en själ från döden skyller över en mängd av synder. Alltså, som ni märker här så har han ju ett väldigt fokus på synd här. Och samtidigt som han pratar om Guds barmhärtighet. Men han säger ju också, se till att ni lever rätt nu när det är domens dag ligger framför. Va? För det som skedde sen så småningom, det var ju väldigt, väldigt tufft för dem då. Va? Så ja, så ta till er, det vi kan ta till oss egentligen från Jakob, som jag tycker är väldigt viktigt. Det är just det här att se till vad som kommer ut ur vår mun. Eller vårt tangentbord. Så att när vi skriver så, eller talar. Att det inte är dömande eller fördömande. Utan att det är välsignelser i det. För det är det som Gud vill. Va? Gud vill inte att vi ska fördöma varandra. Vi ska inte döma varandra. Utan vi ska välsigna varandra. Och vi ska komma upp ur sandlådan som jag brukar säga och så försöka se saker och ting från Guds perspektiv. För när vi ser saker och ting från Guds perspektiv, ja men om nu den här lilla jobbiga tanten i den röda bilen nu låg i vägen för mig när jag körde hit så kanske inte det var så besvärligt egentligen va. Hon kanske hade skett saker runt omkring henne som gjorde att hon kanske var ledsen och inte var medveten om trafiken runt omkring. Alltså, det finns en massa faktorer som vi inte vet. Och då, när vi inte vet de här faktorerna så har vi väldigt, väldigt lätt att döma. Men Gud vet de här faktorerna. Och kan vi liksom inse att okej, Gud, den där personen har betett sig illa på ett eller annat sätt. Men jag vet ändå att den där jobbiga personen är lika mycket älskad av dig som jag är. Och den personen är lika viktig för dig som Jesus är. Mm. Då får vi det perspektivet så tror jag att vi kan börja handla på ett annat sätt. Och vi kan möta människor på ett annat sätt
som gör också att vi mår så mycket bättre själva. Amen.